På de branta, steniga bergssidorna häckar albatrossen. En av Sydatlantens största fåglar med ett vingspann på 2,5 meter. 5 månader under vinterhalvåret lever den ute i Atlanten och kan till och med sova flygande. Varje år i oktober uppsöks födelsekolonierna där en enda unge föds upp under 7 månader. Karakara, en överlevare, svävar ständigt över fågelkolonierna för att kanske kunna röva ägg eller ungar. Den lever mestadels på pingviner, sälar och får som av någon anledning har nedsatt kondition. En bullrig och skrikande, stridslysten, örnliknande rovfågel. I mitten av 1900-talet utrotades den nästan av fårfarmarna. Men är nu åter ganska talrikt spridd över öarna.